I det här projektet så har jag varit med och jobbat tillsammans med en arbetsgrupp bestående av både representanter för skola och daghem och kommunen. Och jobba för att få fram så lämpliga konstnärer som möjligt för, den här byggnaden, Silva daghem. Och klart, i ett sånt här stort byggnadsprojekt så finns det alltid, stöter man alltid på svårigheter eller problem och som ska lösas. Men jag tycker inte att vi på det viset har haft något desto mera såna saker som har varit så svåra, utan det har flutit på ganska bra, tycker jag, tillsammans med det här byggnadsprojektet och främst därför för att vi har haft, tycker jag, så duktiga och erfarna konstnärer med här som väldigt självständigt också har jobbat med sina konstverk och, ska vi säga, fundera på olika lösningar hur man ska kunna införliva det med byggnaden, eftersom det var ett av vad ska vi säga, utgångspunkterna här, att de ska finnas med i väggar, i golvmaterial, i fönster, i skåpdörrar.